jag har gått från särskola med alla begränsningar det medföljer till att nå den högsta akademiska utbildningsformen i Sverige under en 8-årsperiod. Och det är ju liksom, jag har ju som svårt att förstå det själv riktigt. Jag var ju väldigt mycket ensam. Och till viss del så var ju den här ensamheten självvald, därför att ute på gården så brukade jag stå i gungan och gunga. Det spädde väl på att jag både bland barn och vuxna inte riktigt förstod de här sociala koderna. Mina poäng blev väldigt låga där, och där man då slog fast att jag hade en diagnos inom autismspektrat, men då att jag var mindre begåvad och hade en utvecklingsstörning då. Det var nog mycket det som var den bidragande orsaken, att jag inte ville vara med om det här. Sen utesluter jag ju absolut inte att min diagnos kan ha bidragit också till att det kanske blev lägre resultat, ja, men i det här kommunikativa och det sociala. Jag kanske hade passat i någon Asperger-klass, men ändå med särskilda anpassningar och sådär. Då var jag i behov av det. Alternativet hade ju varit att jag hade stannat kvar i den ordinarie skolan med all mobbning, med all utsatthet, med all stigmatisering som följde med det. Och ja, det hade inte fungerat alls. Det hade ju tagit knäcken på mig. Så då, på den tiden, det var liksom det enda rimliga som stod till buds. Vi blev kallade för jävla CP:n, jävla miffon. Ja, att liksom, att vi var avvikande och annorlunda på ett mycket dåligt sätt. Det liksom spelade som ingen roll hur bra ifrån sig man än gjorde eller vilka omdömen man än fick, för att de var i grund och botten helt nyttolösa. De ger ingen gymnasiebehörighet eller behörighet för högskolestudier. Man kan inte kvalificera in sig på den ordinarie arbetsmarknaden med det här. Man hade hamnat i ett system där man inte hade några förutsättningar alls egentligen. Och det är klart att det är jättebra att de alternativen finns för de som verkligen är i behov av det. Men det är ju samtidigt alldeles förödande för även de som inte ska vara i särskolan av olika skäl. Jag kan ju vara väldigt kritisk mot det här att det ska finnas ett system som inte ger behörigheter. Liksom bara en bekräftelse på hur det faktiskt var och hur det alltid hade varit. Att jag aldrig hade haft någon utvecklingsstörning överhuvudtaget. Man tänker ju ibland att ja, men varför kan jag inte bara få vara den jag är utan att? Jag menar, man är ju inte sin diagnos heller på det sättet. Det är ju just det här behovet av att sortera in i normalt kontra avvikande som är roten till
mycket det som blir dåligt och går fel enligt mig.